partiet första biten när vi håller vårt 9-timmars tempo än så länge här. Så nu ska vi kunna gå under. Och spåren är ibland bra, ibland dåliga, men det glider bra i alla fall. Så nu kör vi. Hur har teamworket fungerat? Du var lite orolig för utför. Ja, men det funkar bra än så länge. Det har inte varit någon rejäl utför. Sen vi har ju Barba pappa med oss. Han var maskot där, cool kille liksom. Ja, Barba pappa, berätta, varför är han er maskot? Men han har ju inte heller några ben. Så han kör ju också bara sloppet utan ben liksom. Och det är han som påminner oss vad vi kör för. Vi kör för barnen liksom. Barncancerfonden. Härligt. Så är det. Och jag vet att du vill dra vidare för nu, det där tidsmålet. Ja, kör hårt då. Hej då Barba pappa. Hej då gänget.